god kväll eller god morgon eller vad det nu är hos er. Jättekul att ni tittar in till mig och David. Jag måste säga något jätteviktigt så här i början. Välkommen ni som är nya, för jag har sett att det har trillat in en massa nya. Och ja, jag vet att vi blir nämnda i en kanal. Och alltså titta på den och titta på det avsnittet som hon gjorde alldeles nyss om vad är det egentligen man behöver för att bo i en husbil. Alltså är det nödvändigt allt det här som man har med sig? Kolla in Kent och Annika. De heter så. Superbra film och jättetänkvärd. Men nu var det ju Grekland och vi ska fortsätta. Så idag, vet ni, det blir mycket åka idag. För att alla dagar så gör man inte så jättemycket. Men vi ska åka vidare och vi får trevligt sällskap. Så häng med oss. Det här blir visst inte rätt väg. Lite väl trångt. Aj. Ja, vi ska inte svänga vänster. Vi ska köra rakt fram. Nu har vi lämnat havet och kör lite grann högre upp. Så vägarna varierar väldigt. 18 kilometer till Koroni och 58 till Kalamata. Om vi hade svängt vänster. Men vi vill se Koroni också. Det är ju den stad som på den här udden ligger längst söderut. Här i Koroni, dit vi kommer, så finns det också ett sånt här gammalt slott eller fort som jag har läst och inte ska vara lika stort eller lika häftigt att se. Så vi kommer inte att stanna där. Vi tycker det räcker med stenar nu ett tag. Kanske jag också. De ska hela tiden följa nära vattnet här, ja, det blir från här. Alltså. Ja, det blir ju typ så. Vad jag kan se på den här. I så fall så ska vi ju ta höger här framme. 700 meter, sväng höger in på EP Olof. Här säger den också höger. Ja, vi ska höger här. Ja. Ja. Nej, inte, vi behöver inte köra så. Jo. Ja, nu händer det som brukar hända ibland igen. Att vägen tog slut, fast vi har faktiskt inte sett någon varning att den skulle stängas av. Så det är väl bara de som bor här som vet det. Men det blir lite krångligt, kan vi bara säga, när jag sitter med Google Map och David med GPSen. Och det har vi ju sett förut. Nu har vi kört på GPSen ganska länge. Men ibland måste jag titta, för det är jag som har koll på platser vi ska stanna på. Det stod en gubbe där och höll på med sitt staket. Han verkar helt oberörd. Ja. Så troligtvis har han varit med om det här förr. När det kommer turister med sina GPSer. Ja, jag fattar om ni undrar om jag verkligen har koll på kartan. Men det brukar jag ha. Här framme. Men alltså ibland blir det jättekrångligt.
Och jag gissar, alltså, nu är det väl någon av er som känner igen er. Det måste det väl vara. Om 700 meter, sväng höger in på EV och 9 bil. Här har vi sett mycket fina stenmurar. Se här. Och hus. Faktiskt det mesta på de här vägarna vi har kört nu. Om 300 meter, sväng höger in på EV och 9 vis som vill orkområdning. Undrar Björn om man skulle vilja köra så här. Alltså tro det eller ej, men vi tappade faktiskt lusten här var att stanna här för att karta vi i en bara väg kom också. fel. Så Oj, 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 oj. Jassas. Hon hälsade glatt. Ska vi se om det... Han kör upp där. Det gick bra. Vad ska turisterna in här och göra? Ja, Sväng höger in på EV och 9 vis som Där vill bygger de. orkområdning. jag tänker på de här trapporna och avfarterna, och det är bra att de målar dem, för att Ja, då ser man lite tydligare att det är något som sticker ut. Jag ser de här vita brödbilarna. ja, Vet inte om vi har berättat det förut, men när vi var här de första gångerna, och särskilt innan vi hade dekaler på EV och 9 bilen, vis som vill så den var orkområdning. helvit, så hände det mer än en gång att det kom, när vi hade parkerat så kom det någon och trodde att vi sålde bröd. Så deras min när de upptäckte att det var en vanlig bil eller en liten husbil, det var ganska roligt. Nu ska vi köpa apelsiner, tänker vi. fråga vad de kostar. Vi köper en sån där påse då, va? Här då. Thank you. Nu ska vi ner höger. Där. nu är vi strax framme Ja, det där var vi tänker att vi ska kunna sova i natt. Och det är lite extra roligt ikväll för att, ja, ni ska få se. Det här är en plats vi har blivit tipsade på av andra som har varit ute och rest. Så vi har inte riktigt koll på vad det är. Vi får se. Det ska vara helt okej i alla fall att stå här, vad vi har förstått. Då ska det vara lite till vänster. Sen är det väl den här stranden som är här. Då får vi väl kolla lite grann. Här nere någonstans ska vi stå. Det är inte de som är där framme. Det är en pilot, tror jag. Jag tror att vi kan kolla bort längre bort över stranden också.
Nej, det var inte en pilot. Nu stannar vi här och inväntar vårat sällskap som kommer alldeles strax också. Lång fin strand. Nu har jag förberett mig här för att rusa ut när det kommer en bil vi känner igen. Ingen badar. Lite kallt kanske. Uteduschar finns det här. Jag såg några toaletter lite längre bort så vi ska kolla sen om de är öppna eller inte. Stranden städas. Och så kom de till slut. Så roligt, tycker vi. Jag är också trött. Ja, det är något i släkten. Ja. Ja, Vi börjar bli oroliga att ni hade en annan punkt än oss. aha, nej det skulle aldrig falla in. Du som har valt ut Nej, men omsorg. du kanske hittar en annan väg och så ska du ta en genväg. Och... Okej, får vi se hur det ser ut. Ja, superduper. Men vi kör. Nej. Inte Jag än? sitter fast där. Ja. Ja, men den är färdig. Vi går till grannen på fika. Ikväll blir det extra gott. Här var det levererat. Varsågod. Fantastiskt. Wow. Vad häftigt. Ja, det hoppas vi. Mm. Ja, va? Speciellt sånt från franska typ. Mm. Ja, vi gjorde det den här gången. Ja. Vad säger ni, bröderna? Alltså det blir jättegott. Det, Det var det bra. duger. Det är mer än så. Fantastiskt. Mm. Det är Men bra du- med toastjärn ibland. Ja, tycker om den här platsen. Jag tror att det kan vara så här att på sommaren så är här fullt med folk. För det är mycket lekplatser. Och ni ska få se här om man ser. Här ser man också. Här finns det bord. Det finns säkert tak uppsatt på sommaren. Och så finns det lekplats lite längre bort. Väldigt fint ordnat. Omklädningshytter. Och så finns det förstås duschar på stranden med för att duscha efter man har badat. Men vi kommer åka vidare nu och vi åker neråt mot vi närmar oss Monemvasa. Dit kommer vi inte idag för vi tänker stanna upp någonstans och invänta lite att kanske den första påskyran är över. Ja, ni hör, jag måste sluta här nu för nu låter det förskräckligt. Nu har vi kört neråt ett tag och nu börjar vi klättra uppåt igen. På nästa bergskant.
vi gillar ju de här vägarna väldigt mycket, men man ska åka dem och ha gott om tid. Så är det ju förstås. Om jag skulle bo i Grekland, då skulle jag antingen bo i en sån här liten by ute på landet. Ja, där det är lite lugnare tempo. Ja, så här uppe i bergen kanske. Eller också i någon liten by nere vid havet. Alltså det optimala vore väl att ha ett hus på varje ställe kanske. Och allt finns ju. Det finns bagerier, det finns små affärer, det finns kaféer. Ja, allt det som man behöver. Och här trodde man nästan att vägen tog slut. Ja, Men det gjorde den det inte. syntes inte på GPS. Nej. Så det var en text över. Okej. Ja, men det var ju ett litet gulligt. En liten gullig bergsby. Men du vill inte bo i en liten by hemma eller? Nej, det vill jag inte. Då måste du bo i stan. Ja, ganska nära stan som vi gör tycker jag är optimalt. Jo. Här har du en stenhög. En grav. Stod det att det var där. Jag hann inte läsa riktigt. Och nu är vi på väg uppåt som sagt. Vi ska se om vi kommer ifatt brorsan här uppe eller om de har hunnit åka vidare. Vi åker oftast inte precis efter varann och ibland inte ens samma väg, men idag så har vi lite mer koll på varann, så ja, vi får se om vi hittar varann efter vägen igen. Stavro eller Stavros heter den här lilla byn. Det är ett ljud som vi inte har hört sedan vi kom hit, som man väldigt starkt förknippar med Grekland, och det är ju cikadorna som sitter i olivträden. Men tydligt så är det så här, det är inte förrän i slutet på den här månaden som de kan börja och sjunga, och det är ju hannarna som skränar och försöker locka till sig honorna, har jag läst mig till. Så vi lär få höra det ljudet i alla fall innan vi åker hemåt igen. Här har vi gänget. Wow, vilken utsikt. Nu måste vi ut och titta lite här. Ja, det var det.
Den har ramlat in. Ja, det skramlar när man... Ja. Kan bli kortslutning då. Ja, men det... Nu är det den visning ju av inte dammsugare framme, som så vi det blir aldrig- inte ens... Ja, och då... Ja, vi har ju inte plats med det. Så är det ju. Ja, vi har gjort det. Och vi har så liten golvyta med. Men de vill inte skicka Ja. den nu. Och så ska de skicka med en påse som man kan skicka tillbaka. Det är ganska bra Nej, om du inte har den socken så går att det ju inte ändå. Va? David får prata lite i bilar och sånt där. För det har han inte så mycket Nej, det tror jag inte. Jag kanske. bekänt av med mig. Lediga. Eller? Så nu har de gått igenom dammsugare och de har gått igenom verktyg och nu är de inne på lampor. Ja, så lite skråmer på bilen. Det var också. Jag undrar vem som är mest pedant. Ja, det kan man undra. Ja. Vad säger du David? Ja, jag tror inte jag är Ja, där. inte jag i alla fall. Nej. Nej, man behöver inte vara det när man har en gammal bil så här va. Jag tycker inte att det... Jag tycker de här också ska användas. Ja. Jo, men man är ju mer, naturligtvis mer rädd om en nyare bil. Ja, jo. Att, Fast nu har den ju blivit gammal. Den är ju... det är så. Det här är den finaste gatan vi har åkt på tror jag. Salsgård. Det här är som badrumsgolvet. Eller salsgolvet som David säger. Otroligt. Verkligen tjusigt. Och jag älskar alla dessa stenar. Så fint. Det är. Men du, här känner jag igen. Ja, vet du David, jag tycker det med. Alltså visst, det var ju något träd som, jo, alltså det kan väl ha sett ut likadant, men Ja, det var någon servering det och kändes så det här väldigt trädet. bekant. Jag tycker nästan att, nej jag vet inte. Nej. Vi har säkert varit här någon gång, men vem kan komma ihåg allting? Vi passerar by efter by och den ena charmigare och finare än den andra. Ja, det är det ganska skönt att vara liten. Men då tänker jag också, om Björn framför oss tar sig fram, då gör vi ju det garanterat. Man har kört före och breddat lite grann kanske. Ja. Uppe på det där högsta berget som vi ser rakt fram eller lite grann till höger, där är det faktiskt vindsnurror. Jag tror att det är de första jag har sett sedan vi kom till Grekland. Men här blåser ju säkert bra också, så att det är nog effektivt. Jag har sett flera. Du har sett, David har sett, ja du ser. Man ser olika saker. Jag ser blommorna, ja. Och jag ser stenarna Titta lite högre. och alla vackra hus. Ottiolo, jag vet inte riktigt hur man uttalar namnet, men jag tror att det här är byn där vi ska hitta någon fin plats.
spännande när man närmar sig för att se om det man har läst stämmer överens med verkligheten eller med det man själv tycker är viktigt. Och det vet man ju aldrig. Ska vi se efter? Ja, längre fram. Free parking for campers 100 meter. Ja, vi äter våran middag och sen så bestämmer vi oss för att ta en promenad efter stranden. Och där får vi väl avsluta den här filmen, tänkte vi. Vi hoppas att ni har gillat det ni har sett och vi hoppas att ni tittar nästa gång det kommer en film. Och glöm nu inte att gilla, kommentera och gärna prenumerera.